En första fråga, Linda. Det är så här, för nu blir ni med på film. Det är därför ni liksom ska knö ihop er lite grann. Eller på inspelningen. Har vi en handmick till? Ja, just det. Man har ju infört det här i England för ungefär ett år sedan. Hur har det gått i England? Det är att ett år är väldigt kort tid att dra några längre slutsatser på, eller konkreta slutsatser. Det som man har konstaterat, eller de satsar väldigt mycket på kompetensutveckling i England. Där gick de ju från att ha ett ämne som heter ICT till computing, så de hade en lärarkår som så att säga var inne i IT. I och för sig fokus var helt annorlunda, för där var fokus på att använda tekniken istället för att faktiskt gå in för att sen börja skapa egen teknik. Men de hade en lärarkår som på ett sätt eller annat var med i det. Där fann, de hade Microsoft, de hade stor industri med sig, så det har faktiskt pumpats in en hel del, väldigt mycket pengar i den satsningen i England. Så de har haft ett helt så här master teacher network för att sköta kompetensutvecklingen till exempel. De har haft master teachers inom computing som de har utbildat, och sen har de fått utbilda vidare inom regionerna. Trots det så har lärarna uppfattat att även om de har kunnat ta del av den här väldigt omfattande fortbildningen, så har de ändå inte känt att det har varit så lätt att få in det här i sin vardag. I och med att det ändå är så pass nytt och så annorlunda än det här ICT de har jobbat med tidigare. Mm. Så det är den som, de resultat som kom efter det här, de kom ut nu i höstas efter att de har devaluerat ett år. Ska vi börja med en kort intro utav er som står där uppe? Mm. Johanna Langhorst heter jag. Jag är journalist och författare och lärare. Och jag heter Alexandra Ridderstad och jag kommer från Tekniksprånget som är ett praktikprogram. Jag heter Helene Derkert. Jag kommer ifrån utbildningsförvaltningen Stockholms stad och arbetar med fortbildning inom digital kompetens för lärare. Hej, jag heter Carina Edlund. Jag kommer från skolan CC KTH där vi har datateknikprogrammet bland annat. Där jag också undervisar och försöker hjälpa till att underlätta för tjejer att komma till oss. Ja, jag är då Amanda. Jag är student på datateknikprogrammet på KTH och har varit med och haft lite kodstugor med gymnasieelever för att introducera programmering till yngre elever. Hej, jag heter Jenny Ganej, är nordisk personalchef på Nordnet som är en nätbank. Vi har både bankbranschen och tekniksidan som blir lite dubbla bromsar för oss när vi ska hitta duktiga kvinnor. Så Amanda, hej! Ja, jättespännande. Amanda, vi hörde ju Linda prata om programmering och vi har också Alexandra Ridderstad här från Tekniksprånget. Tror ni att det behövs ett särskilt fokus? Är det här mer attraktivt för unga killar än det är för unga tjejer om vi tittar på hur situationen ser ut idag? Finns det någonting som ni kan se i det som Linda presenterade som skulle göra det mer tydligt att det här gäller alla? Att teknik är tillgängligt för alla? Ja. Har ni några tankar kring det? Absolut. Mm. Jag tror mycket det här om att när man tänker på en programmerare så tänker man på en kille är ett stort problem. Så jag tror att man mer behöver göra det mer tillgängligt, visa att det finns, att alla kan göra det. Så man introducerar det till yngre elever eller barn och bara visar att det är inget som sätter några gränser. Mm. Håller du med, Alexandra? Hur jobbar ni på Ingenjörsvetenskapsakademin? Och ja, vi har ju lyckats i, vi är ju breda, men av de som får anställning i praktikprogrammet så är det 50% tjejer. Så det är ju väldigt högt, och det är högt också om man tittar på de som söker till KTH till exempel, som är i genomsnitt ungefär 30%. Och där ser vi ju precis det som vi har hört tidigare, att det handlar om förebilder, att man inte tänkt sig in i rollen att jag kan bli ingenjör. Så det handlar om en, jag tror också att det handlar mycket om att man pratar om funktionen, att man liksom, vad är det leder till, snarare än att man, vi ser när arbetsgivarna beskriver sig själva så kanske inte är lika spännande, men Nordnet är ju till exempel med när våra praktikanter beskriver om sina texter så blir det mycket mer tillgängligt, de ser det på ett annat sätt. Så jag tror att det finns många sätt att göra det mer inkluderande för alla.
Om vi går ner lite grann från universitet och högskola till... Ja, du kan ta den här, Lena. Jag tänkte ställa en fråga till dig. Om vi nu går ner på gymnasieskolan. Och nu representerar ju inte du hela Sveriges gymnasieskola, men Stockholms stad. Hur pratar man om programmering i skolan där du befinner dig? Det är väl i så fall det att vi nu har startat upp ett pilotprojekt tillsammans med KTH. Just för att visa på att det är möjligt. Vi gör det på en skola med många tjejer. Vi är två kvinnor. Studenterna är till stor del tjejer också. Vad var det stod? If you can't see it, you can't be it. Men sen, om jag får knyta ihop det här med det tidigare, att jag tror också att många tjejer har fördomar om vad en programmerare egentligen gör för någonting och vad det är att arbeta och var man kan arbeta någonstans. Vi har Pernilla Rydmark här också. Förlåt att jag avbryter. Var är du någonstans, Pernilla? Du har ju lite koll på det där tack vare den här rapporten som Internetstiftelsen släppte, Unga kvinnor och IT, som handlar om självbilden. Kanske inte hos tjejerna själva, men hos branschen. Ja, jo, men det var ju hos tjejerna själva. Det gjordes en studie, vi tillsammans med Ericsson, Unionen, som naturligtvis funderar mycket på vad unga tjejer funderar på och hur de tänker om vår bransch. Och inte helt förvånande så vill de inte till den här branschen därför att det stämmer inte med deras självbild. Och hur ser deras självbild ut då? Ja, eftersom de inte har några föräldrar som jobbar i den här branschen så tittar de ju på de killar som de känner som jobbar i den här branschen. Och då är det nog ganska lätt att säga nej, jag ska inte jobba med det där. Men det är bara att jobba på och försöka hitta andra lösningar och förebilder framförallt. Vi hade en replik på det, Carina, där. Tack. Jo, KTH låter göra en undersökning om just det som går helt i linje med du säger. Vilket visar också att tjejerna, när de får reda på vad det innebär och vad man ska göra som en programmerare, så har de ändrat åsikt och faktiskt kan tänka sig det här ett yrke för mig. Vilket de kanske inte alla trodde från första början. Så det har varit väldigt positivt att se det och veta vad vi ska jobba med. Så det är därför vi har också startat upp kodstugeverksamhet med Stockholms stad. Jenny, kan inte du... Ni har ju ett skriande behov av programmerare. Jag vet att ni letar kvinnor och tjejer precis som alla andra. Teknik eller som behöver teknik. Hur jobbar ni? Hur svårt har ni det? Ja, hur svårt har vi det på en skala 1-10? Vad ska jag säga? Nej, men det är ju kämpigt. Dels så är det ju ett underskott på duktiga utvecklare överhuvudtaget. Och sen så att hitta de här guldkornen kvinnor bland de här utvecklarna, det är ju otroligt kämpigt. Jag tror man får tänka både i stort och smått. Naturligtvis har en strategisk inriktning, ett jättekommitment att det här ska vi göra, investera i det. Men också har jag fastnat lite grann för det som har varit uppe på scenen här tidigare idag. Hur uttrycker vi oss när vi letar efter just kvinnor? Det handlar om att ha en helt annat språk. Linda, du pratar om kreativitet. Det är så mycket annat som kommer med kodning. Man kan faktiskt åstadkomma saker, bygga saker som man inte trodde var möjligt. Och det har vi en uppgift i, att artikulera bättre när vi letar och framförallt när vi genomför intervjuerna. För det är där det händer. Det är där vi knyter an riktigt. Någon sa tidigare till mig så här, nu har ni pratat, när kommer svaren? Hur ska vi liksom få ändring på det här? Men du sa att ni ska göra någonting i vår när det gäller just programmering. Eller var det Heidi som sa det? Att ni har lite planer på att köra lite kodstugor på Nordnet? Jajamän, vi har möjlighet. Jag vet inte om jag nämner deras namn, det får jag säkert. Men vi har ingått ett samarbete med Kodcentrum, vilket är en fantastisk grupp individer som jobbar för att hitta egentligen möjligheter för unga pojkar och flickor att koda ute i landet. Så vi kommer också köra ett litet mini-hackathon hos oss för barn för att hitta det här engagemanget och intresset i tidig ålder. Ja, spännande. Jag tänkte på dig, Johanna Langhorst. Du är ju snart färdig bildlärare. Du går på Konstfack nu, sista terminen i vår. Använder ni några digitala verktyg överhuvudtaget i din utbildning? Och har du liksom funderat kring hur det skulle kunna användas i din undervisning framöver? Ja, vi har krävt att få utbildning i vissa digitala verktyg. Men det har varit överhuvudtaget ganska svårt att få praktisk utbildning. Det har varit väldigt fokuserat på teori. Även på undervisningen i media och bild så har det varit väldigt mycket teoriundervisning, tyvärr.
Men det kommer säkert bli mer eftersom vi har varit den första klassen i den nya lärarutbildningen på Konstfack. Så förhoppningsvis kommer det stärkas upp eftersom vi har varit så tydliga med att vi behöver de här verktygen. Sen är det ju också så att de här verktygen utvecklas väldigt fort. Så att det är svårt att hinna med som lärare i svängarna. Liksom att både vidareutbilda sig och samtidigt jobba. Och eleverna är också ofta väldigt olika nivåer. Så att det kan vara bra på ett sätt att läraren inte kan för mycket. För då är det de som kan lite av eleverna hänger inte med. För det är ganska krångligt i början när man inte kan någonting. Så tar det tid. Det är därför som det skulle vara så bra om man börjar med det tidigare. För det är ett helt nytt sätt att tänka för många. Mm. Någon i publiken som har frågor? Ja. Jag tror, om jag får lägga till en sak bara innan. Jag tror just att det här att man börjar tidigt är jätteviktigt. Därför att om det är för få kvinnor i teknikbranschen, för att det är för få kvinnor som söker till tekniska utbildningar, för att det är för få kvinnor som går på tekniska utbildningar på gymnasiet, då måste man börja mycket, mycket tidigare. Och det är jättebra med massa initiativ, typ det vi har startat, det ni har startat, men det är fortfarande små, små öar. Det finns inget generellt, inget statligt, inget övergripande. Och jag vet, det finns ju en debatt där huruvida det ska in i alla ämnen i grundskolan eller om det ska vara vid sidan om. Det vet jag inte. Men om det blir ett eget ämne, då får alla ta del av det. Och det kan faktiskt vara en stor fördel med det, till att börja med i alla fall. Nej, jag Finland vet inte. Och, Finland och England springer om oss kanske. Får jag lägga till en sak? Ja, men jag behöver inte den där. Det blir konstigt. Ja, så just det här med eget ämne, ja. Eget ämne eller inte, så det var ju någonting som vi också diskuterade, eller diskuterades egentligen inte i Finland, för att tidtabellen var sån att vi skulle få en ny läroplan och vi var tvungna att göra någonting ganska snabbt, och då fanns det inte möjlighet att se över liksom alla ämnen och fundera att vad ska bort om vi sätter in programmering, för vi hade inget IT-ämne överhuvudtaget på grundskolenivå. Så då gjordes beslutet att ja, men det kommer in, men det kommer in som en del av andra ämnen. Och just nu när jag följer med ganska mycket i debatten så tycker jag att det verkar, i alla fall idag så tycker jag att det verkar vara ett bättre alternativ. För då kan man till exempel som klasslärare i lågstadiet, alltså F-6 eller 1-6, så då har man ändå alla elever. Och då får man ett pedagogiskt verktyg som om man lär sig jobba med det, om man lär sig tänket, så kommer man ta in det i alla ämnen. Och då kan man, för då är det ju också det att då får ju alla det, för alla grundskoleelever så går ju samma utbildning och samma klasser. Det finns ingen valmöjlighet i Finland i alla fall. Och då får de se att ja, men okej, man kan programmera en simulering i biologi, och om jag behöver ta in data på gymnastiken, jag har en aktivitetsmedel, jag tar in mina egna data, då kan jag skriva ett program som simulerar det eller analyserar det på något vis. Så att man märker av den här betydelsen i olika ämnen. Det kan man ju också göra om man tar in programmering som ett eget ämne, men jag tror att det kräver mycket mer för att man faktiskt håller den här, så att säga, kreativa problemlösningen i tanken hela tiden. Man funderar på att ja, men hur ser jag nu till att faktiskt ha problem som, så att säga, visar på mångfaldet inom alla branscher, så att det inte blir programmering för programmeringens skull. Vi ska strax ta den där frågan. Jenny ville ha en replik på det där först, så tar vi frågan alldeles strax. Jag tycker det där är som musik i öronen, för någonstans handlar det om att integrera det i det vanliga, och då hittar vi sätt att få in det i kärnämnena, så blir det så mycket mer kraftfullt och kanske faktiskt till och med kan appellera till kvinnor ännu mer. Jag kommer ihåg när jag skulle räkna tredje grads ekvationer, jag förstod att ja, men rationellt så behöver jag lära mig det här, men vad ska jag använda det till? Det blir så mycket mer praktiskt och kreativt och roligt om man får någonting att hänga upp det på. Ja, jag hade en fråga. Vi pratar om ganska unga personer i det här sammanhanget. Många är kanske inte ens myndiga när man pratar om högstadiet och mellanstadiet och barn och så, hur man ska utbilda dem. Hur ser ni på föräldrarnas roll i att vägleda de här valen som leder till att man kanske kommer in i den här branschen, att man tar på sig och går de här utbildningarna? Vad har föräldrarna för roll i det hela? Nu råkar jag micken, så jag kan svara på en liten fråga av det. Och det är om man tittar på de som väljer att läsa på högre tekniska utbildningar, så har ju föräldrarnas roll är ju avgörande. Men så det är lite äldre åldrar. Jag kan koppla tillbaka till det Pernilla sa, att då ungdomar till ingenjör. Jag är ju ingenjör och för detta programmerare, brukar jag säga. Jag har två döttrar, deras pappa är också ingenjör. Nu vid gymnasievalet så säger yngsta, som ville gå teknikvetenskap, att nej, mamma och pappa, jag vill inte, för jag vill inte vara en av tre tjejer under tre år. Så även om man liksom vill, så finns det ytterligare motstånd som vi måste jobba hårt med. Och hon tog inte teknikvetenskap.
Hade du något, Johanna? Ja, jag tänkte säga att även om det då tyvärr är så med alla utbildningar, alla högre utbildningar framförallt, att det ofta är liksom en klassfråga och att föräldrarnas kunskaper och grunder avgör väldigt mycket var barnen hamnar någonstans, så tänker jag att ett sätt att prata om vad man vill bli med barnen, oavsett var man befinner sig som förälder eller lärare eller syokonsulent eller vilken position man än har, så istället för att fråga barnen vad de vill bli, så kan man fråga dem vad de vill lösa för problem. För att om man ställer den frågan så blir svaret ett helt annat. Och då kan man hjälpa barnen att hitta vägar som de kanske inte själva har tänkt på. Att hitta fram till någonting som man kanske inte alls visste, som man aldrig har sett en bild av sig själv eller någon som man kan identifiera sig själv med av. Ja. Mm. Många prepositioner. Göra istället för att vara. Jag vill kommentera det här med högskolans roll i det hela. Och det finns ytterligare ett hinder om man nu ska välja till högskolan. Högskolan och universiteten har en jätteviktig roll att också ta tag i sig själva och inte vara den här nörden som alla tycker att man är. Vi måste jobba med mångfald, jämlikhet, alla mjuka frågorna i våra hårda ämnen. Vi måste ta tag i det på ett helt annat sätt än vad vi gör idag. Jag kan ju svara på det. Irene heter jag, läser fjärde året på KTH, samhällsbyggnad. Och jag är med i en projektgrupp som heter PEP. Och vi jobbar mycket med gymnasietjejer och vi försöker jobba runt ett mentorskapsprogram som innebär att tjejer på gymnasiet får en mentor på KTH. Så då får de träffas en gång i månaden och så får de ställa lite allt möjligt, alla möjliga frågor. Och alltså, jag tror att det är liksom, jag tror att alla de här små initiativen, nu har jag jobbat med det här i ett år, och de får gå på lite större events och de får prova på att koda lite ibland och vi gör så gott vi kan liksom. Och jag tror att alla om de här små initiativen kan samarbeta lite mer, för att vi har, just nu är vi ganska unga, vi har gjort det här i 3 år nu och vi har 25 mentorspar. Och det är inte svårt att få tjejer från KTH att engagera sig, utan vi måste ju nå ut till de här gymnasietjejerna. Och det handlar mycket om att när vi pratar med syon och sånt så säger de, här har ni natur- och teknikelever, medan vi kanske vill bredda det här. Det kanske är någon som från media som vill prova på det här. De kanske är lite nyfikna på vad ingenjörsyrket innebär. Och jag tror att det handlar om bredden, om vilka man når ut till. Liksom. Vi kan väl ställa frågan till publiken då. Finns det några ingenjörer, några som har koll på de här ämnena vi pratar om idag? Det finns en, två. Jag tänkte så här, vi kanske kunde ragga lite mammor och pappor till er. Men jag kan vara med som mamma, så kan jag försöka ta med mig ett par stycken och jobba lite mer som förebild då, om ni vill. Mm. Får jag lägga till en sak där? Ja, absolut. Jag tror att vi är ett praktikprogram, man får vara ute 4 månader. Jag tror bland annat därför det funkar så bra. Därför att man får testa på under en begränsad tid. Och många tjejer säger att alltså, det är inte för lång tid och därför så är det värt att testa. Så det är också ett sätt att vara mammor och pappor. Dels genom att få komma ut på praktik, men också att det faktiskt finns handledare där ute som får vara mammor och pappor under en period. Så jag tror att det är också viktigt att arbetslivet närmar sig skolan så att det blir en verklighet som man förstår vad det leder till. Så att det inte blir så som... vad du nu heter, som berättade om att man kanske inte ser förebilderna, utan man faktiskt vill jobba med de här frågorna. Så jag tror det är jätteviktigt att bygga bron mellan skolan och arbetslivet. Men är det inte för sent på gymnasiet, tänker jag? Måste man inte börja mycket tidigare i grundskolan, redan i 4-5? För har man valt sitt gymnasieprogram så har man valt sitt gymnasieprogram, tänker jag. Ja, i bästa världen så börjar man med 10, men jag tänker här och nu så kan man göra så. Mm. Och det är inte så, utan även de som har läst naturkunskap kan ju faktiskt söka till KTH. Ja, kan man det om man har läst ett humanistiskt program? Ja, det beror nog på vad man har gjort. Som information till exempel. Ja. Mm. Tekniskt basår, ja. Mm. Jenny, du får sista repliken här för att vi är alldeles strax klara.
Okej, det var egentligen en replik tillbaka till tekniksprånget bara. Att som företag så kan man också jobba med korta internships hela tiden och kanske rikta dem mot tjejer för att visa att kom in och titta. Det finns förebilder hos oss också så man kan bli tydlig där. Det var en där. Ja, Hanna Metzis, jag jobbar med Tekla-festivalen på KTH som just är en sån här satsning till yngre tjejer. Någonting som vi har gjort bland annat med hjälp av Karin Nygård som är borta på skolspåret just nu och pratar om det här också är ju att faktiskt ta kontakt med lärarna ute i skolan. För man kan göra väldigt mycket genom att lärarna som har kontakt med föräldrarna uppmanar dem att till exempel då anmäla sin dotter till Tekla-festivalen. Även om föräldrarna själva har en ganska låg teknikkompetens så... Där finns det ett jobb man kan göra ute i hög- och mellanstadiet genom engagerade pedagoger. Mm. Toppen. Jag tror att klockan är 3. Vad tror du, Anna? Ja, så där en minut över kanske. Det är kaffe nu, hörni. Det är kaffe. Tack så hemskt mycket, panelen. Ja, tack så jättemycket, panelen.